Välkommen tillbaka till ny Felicia testar sminkvideo. Jag hade inte tänkt att dra ut på det här introt, utan idag ska vi testa Kaja Cosmetics Valentine's Collection 2022. Jag fick det här paketet igår på PR, så jag har inte betalat för någon av produkterna, men you know the drill. De ska helt enkelt sättas på prov idag. Allt har lanserats imorgon den 27 januari, så jag tänkte bara gå igenom alla produkter lite snabbt så ni kan få se vad jag har att välja mellan. Vi har 5 stycken puder rouge. De här är matta och ska vara väldigt höga i pigment. Är det någonting jag aldrig kan köpa för mycket av, så är det faktiskt rouge. Alltså jag har så mycket rouge och jag älskar rouge. Varenda gång släpps en ny rouge, då köper jag det. Sen tänkte jag för första gången öppna och se hur de ser ut. Om vi bara ska kolla lite på förpackningarna i sig, så har vi här årets nyhet. Den är matt. Förra året är väldigt mycket ljusare, som ni ser i färg, men också shiny, samma storlek. Grapefruit juice, watermelon sugar, trouble gum, cherry on top och cake pop. Och sen är den produkten jag är snäppet mer taggad på. Det här är deras blush sticks i 4 olika nyanser. Cupcake glaze, berry smoothie, cotton candy, sweet craving. Spontant så gillar jag alla färger. Jag tycker det är en fin variation mellan lite mer ljusa peachy till lite mer sorbea, och vi har en mörk alternativ. Jag som vit kan inte riktigt säga after spa hur pass bra den här kommer funka till mörkare hudtoner. Jag kan hitta en bild på hemsidan med sweet craving, det vill säga den mörkaste, som är på en svart modell, och jag kan inte se den sådär jättemycket om vi jämför med sweet craving på en ljusare modell. Så här ser förpackningen ut. En liten twistable produkt. Det enda jag säger rent spontant är att jag gillar personligen inte de här typen av förpackningarna. Jag tycker de ser lite billiga ut. Mitt jobb är främst att bedöma insidan, men utåt sett så tycker jag inte den är jättesnygg. För övrigt så kostar produkterna lika mycket. Puderrouge 225 och krämrouge också 225. Och nu till swatches på puderskuggorna. På toppen har vi Trouble Gum, Grapefruit Juice, Cake Pop, Watermelon Sugar och Cherry on Top. Vi har 2 stycken nya borstar. Det här är F05 och F06. F05, F06. Jag gillar dem så ut i borsthuvudet och handtagen är matta. Deras Next Level Mascara, Red Carpet Primer. Det här är Light to Medium. Finns också Medium to Dark. Och sist men också störst, deras Brush Holder. Det här är så jävla smidigt att ha både hemma och när man reser, för jag kan använda det som liksom ställningen så här, så har man några borstar i, eller så kan jag bara veta att de kommer fram tryggt och säkert. Så jag tycker vi sätter igång och primar mitt ansikte. Jag har faktiskt aldrig testat en primer för Kaja, så det här är första gången. Det står att det ska vara smooth, soothe and glow with Kaja Glow Primer. Det är även even skin tone. Och med infused color correction pearls you will receive a beautiful glow that lasts. Okej. Den har kostat 325 kronor och finns som sagt i 2 olika nyanser. Så här ser förpackningen ut. Vi har en genomskinlig flaska i plast där man ser liksom innandelen på den. Och sen för att öppna den så twistar du och då får du upp själva pumpen. Tänkte jag ska börja se hur den ser ut på handen. Ingen speciell doft. Känns krämig och len. Alltså den gav ett jättefint lyster om ni jämför mina händer. Så jag tänker väl att jag tar en pump och applicerar hela ansiktet. Känns jätteskön. Nästan som en tunn dagkräm. Känns som klibbig. Det tips jag skulle kunna ge av tidigare erfarenheter att just primer som har lite mer glow i sig, att de kan typ torka lite random utan man ser att ut dem och applicerat dem jämnt. Så jag skulle tipsa om att bara gå in och se till så att du har fått ut all produkt, så det inte ligger någon klump någonstans, för då kan jag uppleva att den smular sig lite. Jag ska se om de har någon rekommendation på hur länge man ska vänta. Applicera en liten mängd i hela ansiktet. Låt den sjunka in innan din makeup för bas med mycket glow. Så jag tänkte göra mina bryn och hela min bas av cam. Och så kommer jag tillbaka och så testar vi rouge. Då har jag applicerat min foundation i hela ansiktet. Jag lägger alltid concealer efter jag har lagt både rouge och krämbronzer. Men jag kommer faktiskt skippa just krämbronzer där, för jag vill att man ska se rougen extra mycket. Så här ser min hud ut. Den har jag absolut fått mycket lyster. Och jag tycker främst runt mungipan och där det är veck
så har produkten lagt sig lite i klumpar eller de börjar liksom separera lite. Men förutom på dessa två ställena här så tycker jag att det ser fint ut. Jag har ju som sagt väldigt mycket lyster. Men vi får se hur allting ser ut senare under dagen. Nu ska vi då gå över till crème rouge. Och jag sitter lite och välar mellan cupcake glaze och a berry smoothie. De här tycker jag är väldigt olika varandra. Den ena är lite mer peachy, den andra är mycket mer rosa. Här ser man väldigt tydlig skillnad. Jag tror nog att jag vill testa cupcake glaze. När jag kollar på deras hemsida så står det inte exakt om dessa här är just anpassade efter crème rouge eller puder rouge. Jag skulle säga att F05 är väldigt mycket puder för mig. Jättelätt, väldigt, väldigt mjuk och fluffig. Så känns det inte som att den kommer funka jättebra för just krämprodukter. Däremot så skulle F06 funka både för kräm tror jag och för puder. Så jag tänker att jag ska testa F06 just för krämrogen och sen F05 för puderrogen. På ena sidan kommer jag applicera produkten direkt på kinden och på andra kommer jag applicera via borsten just för att se hur den påverkar min bas. Nu, sanningens ögonblick. Sådär. Händer inte jättemycket. Jag kan också se att min bas har lite flitsat där jag drog stiftet. Så jag kommer köra som jag normalt brukar föredra, att köra med borsten direkt på stift och sen på min kind. Sådär. Nu så cute. Jag gillar verkligen den här färgen på min hudton. Alltså den blandades in väldigt fint. För med vissa rouge så kan man verkligen känna sig, oj vad mycket rouge. Men det här kändes lite som min naturliga rosiga lyster. Jag kommer dock vara lite galen och gå in lite med berry smoothie ovanpå. För jag känner att jag bara vill testa den här lite mer rosa nyansen. Men jag kör samma teknik. Den här såg man mycket mer. Kolla skillnaden. Här ser man ju att oj vad mycket rouge. Jag klagar inte, jag älskar rouge. Jag tänker att det får räcka så här eftersom jag också ska gå in med puder rouge sen. Så vill jag inte att det bara, verkligen så ska bara ta över hela ansiktet. Men jag tyckte alltså båda två var jättefina. Så nu tänkte jag gå in med concealer och sätta hela ansiktet med puder. Så kommer jag tillbaka till puder rouge. Nu börjar det likna något. Jag satt hela mitt ansikte med Kajas glow powder. Jag har tyvärr ingen etikett kvar så jag vet inte exakt vilken det är. Men jag älskar detta pudret. Och sen tog jag lite av deras chocolate glow i pannan, tidningen och bara lite på kinden. Det står mellan dessa tre. Cake pop, grapefruit juice och trouble gum. Jag tror jag kommer köra på cake pop. Och då tar jag borste F05. Så ska vi se hur mycket pigment som tas upp, ändå rätt mycket. Sen så applicerar jag där jag applicerade krämrogen. Och denna ska då vara matt. Den var ju väldigt lik, vilken nyans var jag använder nu? Berry smoothie och cupcake glaze. Alltså den passade väldigt bra in på dem. Och jag gillade denna borsten. Kör lite grapefruit juice. Idag blir det en rouge look. Jag tar cake pop och en stor fluffig ögonborste. Och så tänker jag att jag bara kör denna i globlinjen. Det här var väl lite cute. Och då har vi kommit ner till den sista produkten vi ska testa idag. Next Level Mascara. Så här ser förpackningen ut. Man ska ha kostat 225 kronor och stå att man enkelt kan bygga upp mascaran till önskat resultat med en gummiborste. Att du ska nå de innersta fransarna för en intensiv look. Den ska förlänga, separera och ha en lång lasting formula som gör att mascaran sitter på plats hela dagen. Och jag kommer att sätta detta på prov. Klockan är 11.24. Jag tänkte att jag ska ha på mig lite sminket tills ikväll så vi kan se hur allting har hållit. En lång, smal borste. Ingen speciell kurvning. Så här ser mina fransar ut utan att jag böjt dem. Jag gör ju dock lash lift så därför kommer jag inte böja mina fransar nu heller. Men jag kommer dock borsta igenom dem med en sån här liten spoolie. Då testar vi. Den gav ju verkligen fransarna volym. Men jag tycker de ser lite klumpiga ut. Så det är ju verkligen så. Alltså mascara presterar lite efter dina egna fransar mår och ser ut. Alltså det är inte den bästa mascaran jag testat. Det är det inte. Jag tycker inte resultatet är otroligt. Jag tycker mina fransar ser lite klumpiga ut. Dock så är de ju väldigt svarta. Det är mycket volym. Men jag tycker inte mascaran separerade dem jättemycket. Men nu tänker jag att jag ska göra klart resten av mitt smink. Lite highlighter, lite läppar. Och sen så kommer jag tillbaka om några timmar. Så ser vi hur allt har hållit då. Jag höll nästan på att glömma. That extra hour.
Klockan är nu 18.23. Jag är hemma efter att ha varit på kontoret hela dagen. Jag har varit hos tandläkaren, jag har käkat mat, jag har varit utomhus. Och jag tänkte nu att ni ska få en riktig härlig inzoomning på hur mitt smink ser ut. Vad är det, 6 timmar senare ungefär. Nu ska jag granska det här på nära håll. Min haka har släppt lite och samt runt mungiporna, men jag tyckte det hände hyfsat snabbt ändå. Jag är ju otroligt glowy. Alltså jag har ju, och det har släppt lite här på kinden, men pannan tycker jag ser bra ut. Jag har inte svept bort någon mascara under dagens gång. Det som ligger här är det som har trillat, så att mascaran har också hållit väldigt, väldigt bra. Jag har inte fått någon mascara på ögonlocken, det ligger inte så mycket under fransarna. Rougen, man ser fortfarande väldigt mycket. Alltså den är där. Så jag skulle säga att överlag är jag väldigt nöjd. Jag tycker ingenting har varit en flopp. Och I'm happy. Så jag vill ge Kajas hela Valentine's kollektion ett stort godkännande. Främst deras rouge. Det var ju liksom huvudfokuset i hela kampanjen. Jag tyckte verkligen om det så här. Enda minuset är att jag tycker deras förpackning är lite plastig. Men innehållet är skitbra. Om jag skulle beställa dessa produkterna själv så hade jag nog skippat mascaran, för jag tyckte inte den gjorde så mycket för mina fransar. Men som jag sagt 15 gånger i den här videon, resultatet på ens fransar hänger mycket ihop. Kvalitet, hur långa och så vidare och så vidare. Borstarna är som vanligt top notch och jag gillar verkligen mitt nya borstkit eller min borsthållare. Så bra jobbat Kaja, jag kommer absolut fortsätta använda dessa produkter i framtiden. Kolla in Kaja Cosmetics imorgon den 27, så kan även du klicka hem något från deras Valentine's kollektion. Bara för referens, klippa in här hur det ser ut precis när jag var färdig sminkad där vid 12-tiden och hur mitt smink ser ut nu 6:30. Tack så jättemycket om du har kollat hela vägen hit. Glöm inte att ge en tumme upp och följ mig på Instagram. Jag heter Felicia Överklä, för där kommer upp lite mer smink-content än förut. Jag hoppas du får en fortsatt fantastisk kväll och så ses du och jag snart igen. Hejdå!